HVTV presenteras av Invid, Intersport, Nybergs bil och Jönköpings Energi. Det är en dyster dag i HV-historien och för alla HV-fans denna måndag som vi vaknar upp till Sten-Åke Karlsson, ordförande i HV71. Hur är dina känslor så här dagen efter att HV åkte ut SHL? Ja, det är jobbigt. Känslorna far runt. Det är mycket bedrövelse, ledsamhet och man får kämpa sig igenom den här dagen och några till. Hur kunde det bli så här för HV71? Ja, det är en väldigt bra fråga och viktig fråga. Svårt att hitta någon särskild förklaring. Det är väl ett antal sammanhållande faktorer, tror jag, som har skapat hela situationen. Och sen har det blivit eskalerande hjul. Vi lyckades inte bryta det mönster som vi hamnade i. Det är ju väldigt viktigt att det här utvärderas och analyseras nu på olika sätt och i dialog med många. Men en viktig del i det är då den oberoende utredning vi har tillsatt då, va, med hjälp av Linnéuniversitetet och PG Fahlström. Den kommer vi såklart att ta till oss och verkligen då diskutera kring och försöka hitta slutsatser från. Men det behövs mycket diskussion med många. Ja, den här utredningen som görs, när förväntar du dig att ta del av den och vad hoppas du att den kan ge svar på? Ja, tidsscenariot för den är ju att vi ska få den här rapporten till oss tidigt i maj. Så det är inte så långt borta. Men å andra sidan sett, vi behöver ju agera på olika sätt här och nu också. Och då får vi försöka göra det utifrån de upplevelser och erfarenheter vi har själva och tillsammans var och en. Vad är det ni behöver agera på nu? Vad är det som händer just nu? Ja, det allra viktigaste är väl nu att vi sätter en sportslig ledning för säsongen som kommer och gör det då med utgångspunkt från att nu ska vi tävla och göra det bra och framgångsrikt i Hockeyallsvenskan. Vi behöver ju landa i hur sportchefsfrågan ska lösas. Vi behöver ju såklart också titta på en ny headcoach och hur bygger man ett ledarteam. Och vi behöver börja sätta den trupp som ska konkurrera och göra det framgångsrikt. Ja, det är ju nästan så att nästan alla spelarkontrakt upphör och alla ledarkontrakt och så vidare. Ja. När är planen liksom att kunna ha den sportsliga ledningen och tränarstab redo? Ja, det är svårt att säga en exakt tid för det, va? Men det handlar ju om att det jobbet måste lösas de allra närmaste veckorna under resten av april och kanske någon eller några dagar in i maj. Sen måste vi nå det på plats. Alltså för en stor klubb som HV71 så är det ju svårt för många att ta in att man åker ur SHL och med de förutsättningarna som HV71 har ekonomiskt och facilitetsmässigt och på alla sätt och vis i Nåke. Hur kommer det att påverka HV71, tror du? Ja, man kan väl säga att för mig fanns ju inte den tanken. Det är möjligt att det är naivt, va? Men jag kunde inte se det framför mig, va? Och nu är vi där. Det kommer ju påverka HV71, men ur kris kommer ju också möjligheter. Man måste se det så också. Nu är vi i Hockeyallsvenskan, då gäller det att börja bygga på nytt därifrån och sikta på att så snabbt som möjligt komma tillbaka till SHL igen. Också på den resan skapa glädjen och upplevelsen och allt det här som också ska finnas kring hockeyn, både för dem som utövar den men för alla supportrar, alla partners och allting. Så att vi måste hitta de positiva delarna också framåt. Det är svårt att se dem just nu i det här eländiga situationen, men så småningom är det dit vi måste. Det skiljer ju enorma klyftor ekonomiskt sett mellan SHL och Hockeyallsvenskan, och hur tror du det påverkar HV, organisationen, laget och alla delar i HV egentligen? Ja, vi är ju vana att jobba med goda resurser och de har vi ju i alla fall till stor del skapat själva. Många krafter under åren som har bidragit till det arbetet. Nu kommer det att bli en annan situation. Det är helt andra ekonomiska resurser för Hockeyallsvenskans klubbar än för de som är SHL, och det måste vi anpassa oss till. Samtidigt tar vi vår egen arena. Den är ju en möjlighet såklart. Vi har också kostnader som den driver, men den är ju i sig en möjlighet för oss. Vi har en stark organisation och vi har en bra ekonomi i grunden. Sen kommer ju organisationen att behöva anpassas på olika sätt till den nya miljö och den nya situation vi är i.
Du var inne lite grann på att sätta sportslig ledning. Du själv, Sten-Åke, har ju aviserat att du inte ställer upp för omval på nästa årsmöte. Hur ser du på ansvarsfrågan när det gäller ett sånt här misslyckande som HV71 har stått inför? Jo, vi har väl alla som finns i verksamheten ett ansvar för att det har blivit så här, från de som har tävlat på isen till vi som finns i olika ledarroller, inte minst styrelse och mig, jag som ordförande i spetsen för styrelsen. Och det fanns väl inte i min tanke när jag sa att jag inte vill bli omvald, utan nöjer mig med ordförandeskapet en tid som har varit, att vi skulle vara i Allsvenskan. Och var det ju en säsong som kändes ganska misslyckad redan då, så att det fanns ju med som en del i när jag funderade och tänkte kring hur jag skulle se på det framåt. Så att, men ansvaret finns ju där och det ska man ju ta på olika sätt. Och du som ytterst ansvarig, Sten-Åke, hur ser du liksom på de rollerna som kanske har ansvar mer för den sportsliga verksamheten och den dagliga verksamheten i HV71, till exempel klubbdirektör och sportchef? Ja, när det gäller klubbdirektör, alltså, för det första vill jag säga att jag tycker att våra ledare, de vi nu pratar om, har gjort ett väldigt bra jobb på många sätt. Va? Men resultatet är ju ett misslyckande, det får man ju erkänna och konstatera. Vi behöver en klubbdirektör som vi har nu, som direkt kan ta tag i alla de här viktiga frågorna. Sätta en ny organisation som det måste göra, som är kostnadsanpassad till Hockeyallsvenskan. Se till att vi får den sportsliga ledningen på plats på olika sätt. Och som också är exekutiv, och det är Agne. Och för tillfället så är det ju så att nu är det ett hårt jobb som ska göras från dag ett här. Någon måste hålla i det. Det finns ingen annan i mina ögon i alla fall. Och det också handlar om att signalera ut till de vi vill rekrytera att HV är fortfarande en stabil klubb som det är tryggt att komma till på det sättet. Det är inte kaos och så. Och då tror jag det är jätteviktigt att vi har vår klubbdirektör kvar att nu ta i de frågorna. Sen i övrigt så måste man ha ett öppet sinne när det gäller hur den sportsliga ledningen ska se ut från sportchef till headcoach. Och det är den fråga som både styrelse och Agne då som KD måste diskutera och arbeta med nu. Och göra det snabbt, som sagt. Det finns jättemånga HV-fans där ute idag som är ledsna, arga, besvikna. Men många av dem är också stöttande i denna svåra stund. Sociala medier svämmades över av kärleksförklaringar till HV71 igår. Otroligt fantastiskt vad HV71 berör. Sten-Åke, vad vill du säga till alla HV-fans där ute som både är ledsna, arga och besvikna idag? Ja, för det första vill jag ju säga stort tack för alla som har stöttat oss genom hela denna besvärliga säsongen och fortsätter att göra det nu. Jag förstår ju besvikelsen och frustrationen och ilskan också. Den har man ju själv, vi är ju alla HV-supportrar oavsett vad vi har för ålder i övrigt, och man är besviken och irriterad på hur det har blivit. Va? Men nu behövs ju också uppställningen. Och det är skönt att den finns där. HV är också känt för att ha stark förankring i bygden. Bra supportrar, bra partners, många supportrar, många partners. Vi behöver er alla nu, och det är jätteviktigt att vi sluter upp alla också för att återskapa då ett bra och konkurrenskraftigt HV71 i Hockeysverige. Och vi behöver också er för resurserna. För nu handlar det ju också mycket om att säkra resurser. Förvisso utifrån en ny nivå, men vi ska ha de resurserna så vi verkligen snabbt kan komma tillbaks. Finns det något övrigt du kan tillägga om vad som kommer hända? Vi kommer ha medlemsmöte under nästa vecka där medlemmarna får möjlighet att ställa alla sina frågor till bland annat dig och Agne Bengtsson och så vidare. Sen har vi åtskilliga träffar med partners i olika forum och sådär också. Vad kan vi förvänta oss av de kommande veckorna annars, Sten-Åke? När det gäller medlemsmötet så vill jag gärna säga det, va? Och jag förväntar mig att det blir ett tufft och viktigt möte och många tuffa frågor som man ställer till oss och som vi ska försöka och besvara så gott vi kan. Kanske hinner vi inte med alla, men då får man lösa det på annat sätt. Va? Men alla frågor är viktiga och alla frågor ska komma fram på ett eller annat sätt när det gäller medlemsmötet. Och jag hoppas att många är med på det också. I övrigt är ju mycket dialog och samtal med våra partners nu också. Det är också viktigt att vi reder ut det och hoppas och tror att de också kommer att fortsätta att stödja oss och göra det på ett sådant sätt så att vi kan säkerställa de här resurserna som jag talade om. För det är ju våra partners, det är alla våra säsongskortsinnehavare, det är alla i vårt väldigt viktiga ståplatsgäng med mera. Alla de här behöver vi nu ha ett samtal med på olika sätt så att man fortsätter att engagera sig för att stötta HV71. Och det känns ju bra, de signaler som nu kommer och som du berättar om.